läget? Oj, ser lite sliten ut. Ja, jag tror jag har ett problem. Ja, vadå? Ett missbruksproblem. Är det alkohol? Nej. Det är tv-serier. Nu heller såg jag alla säsonger av Game of Thrones i ett enda svep. Men då såg du ingenting? Jag tror att då ser det till lite där i mitten av femte säsongen. Jag måste erkänna en grej. Jag lider av samma problem. Madde Simpsons maraton på sexan för några år sedan och sen ser jag ju fast! Madde Simpsons, prata inte om det! Det är 27 säsonger! Ja, men det är i alla fall bara 25 minuter långa avsnitt. Ja, så är det. Man börjar med något enkelt och sen sitter man där och tittar på en och en halv timmes avsnitt av Sherlock. Åh, Sherlock. Det är tunga grejer det, alltså. Jag är blandmissbrukare, ja. Vad menar du? Nej, jag ser på film också. Nej, men det är ju riktigt tunga grejer! Nej, jag skyller på tillgängligheten, ja. Vadå då? Men först fick man gå till en videobutik för att hyra en ny film. Eller så var det ett avsnitt i veckan på tv. Men nu när avsnittet är slut så är det så enkelt att bara beställa hem en ny box från serien. Alltså boxar? Det är ju för fan farligt. Men fattar de inte att man sitter där och slötittar och så fipsar man sett upp en hel box? Och sen, när de bra serien är slut så börjar man kolla på andra sorteringen. Ja, och hux flux så sitter man där och tittar på en amerikansk nyinspelning av Pangebygget. Det är förnedrande. Är då man inser att man har nått botten? Jag har nått botten. I helgen så såg jag alla Twilight-filmerna. Fan, hur lågt får man sjunka? Ja, vi måste göra något åt här. Ja, vi måste ju söka hjälp. Vänta, jag tror det finns en dokumentär på Netflix om TV-bron. Perfekt, då kan jag titta på den. Jag har sett allt för många fallna stjärnor nu för att lita på någon tur. Äter frukost ensam om jag haft Netflix, bussen alltid sen. Springer i regnet till låga skor, helt logiskt, telefonen kvar på bordet. Om jag haft Netflix hade jag haft någon nu. Jag hade vaknat av att du bara vände dig i sängen eller andades för mig. Jag skulle somna om igen. Så mycket som jag vill se. Att brandgrupp är nya svarta känns fel. Men allt skulle förändras om jag haft Netflix. Jag skulle lova heligt att skydda dig ifall jag hör en spoiler som förstör. Om jag haft Netflix, jag skulle aldrig önska mer. 50 tum är allt jag ber. Kanal 5 och SVT får vänta om jag fick. Netflix. Jag skulle streama mig till morgonen om jag haft Netflix. Om jag haft Netflix. Det skulle läka alla såren om jag haft Netflix. I 17 vänder det såklart. Bussen är tidigt tillbaks. Men jag har inte hunnit på. Så jag får vänta i 22. Kan inte tro vad jag får se. Hon sätter tiden helt ur spel. Får låna lurar och hon ler. Och plötsligt har jag hittat hem. Om jag haft Netflix. Om jag haft Netflix. Inga spoilers som förstör. Om jag har haft Netflix, jag står här på bara knä. Allt jag önskar är att jag har haft Netflix. Men har jag Netflix? Nej.
Vad det kommer vi aldrig att få. Men skulle inte kommunen kunna förskottetera pengarna så att bygget kan komma igång i alla fall? Nej, för att kommunens alla pengar ligger nedgrävda i det där bygget vid Sörmon. Men vi måste hitta på ett sätt att få igång bygget. Ja, få igång bygget måste vi få. Om man börjar riva järnvägsstationen, då måste de ju bygga ett nytt resecentrum. Mm. Här ska inte rivas någonting. Man kan ju riva i smyg. I smyg? Man kan väl inte riva i smyg? Jo, man kan spränga. Spränga kan man! Nej, det kan man inte! Kan du spränga? Då kommer du att tro att det är någon sån här terrorist. Dumskallar du med? Fast inte om man säger att det är en sån där Samsung Galaxy Note 7 som sprängs. Oh, intressant! Men det är inte intressant och det ska inte sprängas någonting! Man skulle ju kunna backa in i det, köra in i det med tåg. Åh, oh, då rivs det ju! Rivs jag ju då? Ja, men köra in i det med tåg. Ja, alltså, man kan backa in i det av misstag. Men nej, det kan man inte! Nej. Jo, va? Jag ska visa. Och visa ska han ha! Bara han inte gör något dumt igen! Ja, vad sån där... när han åkte ner med lastbilen under den viadukten i Arvika. Han hoppas att det var en sån där Samsung-telefon och du... Thank you.
allt vad folk det var på toan. Hej lilla kexet, står du här och smular? Hur vill du ha dina ägg till frukost? Kokta eller befruktade? Världen. Va? Världen, alltså om vi hade haft världen, var hade vi varit då? Faktiskt. Och därför måste vi verkligen ta hand om världen. Och då har jag adopterat en tiger från Afrika. En tiger från Afrika? Men det finns inga tigrar. Och vet du, att i Afrika, där är de inte ens med i EU. Nej, men du ska inte ta något att dricka istället? I Afrika så har de ingenting att dricka heller. Och det är den där miljöförsörjningens fel, med uthuseffekten. Växthuseffekten? Ja, kanske den också. Det är Instagram. Du, sen har en till fråga. Du vet de här ensamsomnande flyktingbarnen? Alltså, vem är det som tar hand om dem när de tar bort kontanterna från banken? Vet du det? Nej, det vet jag faktiskt inte. Och sen har vi tänkt på en sak. Alltså, om man tog alla skorna i Kina, alltså alla skorna, och så la man dem på sina jättelång rad, så här, det hade blivit jättelång, så här. Då hade alla kineser varit barfota. Ursäkta, men vad pratar du om? Men uthuseffekten, alltså jag tycker att kolet måste stanna kvar i grillen. Man kan som inte hålla på att sälja det så här käcka riksåttitalister. Och Instagram! Och sen har jag ju hört att vår ekonomi är så himla dålig. Ja, så nu är det alltså 8 av 10 hemlösa. De har inte så råd att betala sin hyra. Ja, men hemlösa betalar liksom. Och sopsonderingen. Sopsondering, det borde verkligen alla göra. För i Grekland, där lever de alltså bara på sopor nu efter finanskrisen. Nej, men vänta nu, i Grekland lever faktiskt inte alla på sopor. Jo, det gör de. Grekland var så fint och nu vill ingen åka dit och titta på det där illaluktande tornet eller pyramiderna. Och vet du vad som är jättechockande? Att svenska folket, ja, alla svenska folket, de använder ungefär bara 10% av min hjärna. Av din hjärna? Så. Och något annat som är jättechockande är att var 50 minut så är det typ en ny art. 5 minuter, ny art. En ny art? Men vad pratar du om? Det är såna här konfirmationer. Det är såna här konfirmationer som bimurarna. Illuminati-natti. 11 oktober. Och månandningen. Va? Konfirmationer. Du menar konspirationer? Nej. Vet du vad, jag kom precis på att jag måste gå ut i garderoben och kolla till min guldfisk där ute. Ursäkta mig, jag ska. Var tar du någonstans? Schrödingers katt. Schrödingers katt. Kvantpartiklar. Alltså de befinner sig överallt samtidigt, men inte förrän man har riktigt sett dem där, då får de sin plats. Så länge man inte har sett katten så vet man inte om den är död eller levande.